har det blivit dags att välkomna vår första talare som är filosofidoktor i antropologi, forskare, författare och föreläsare. Konsumtion, hållbarhet, unga och mediebeteenden är några av hennes fokusområden. Och hon har under drygt 2 decennier hjälpt företag att förstå människors beteenden. Vi vuxna hoppas och tror att generation Greta ska rädda klimatet. Men det kan vi glömma, menar vår keynote speaker som menar att unga idag snarare drivs av hyperkonsumtion. Och hon har myntat begreppet generation Bianca. Vad det handlar om och vad dagens konsumtionskultur kan innebära för museerna, det ska hon berätta om för oss här på omvärldsdagarna när hon ger oss 5 samtidsspaningar mot framtiden. Välkommen upp hit på scenen, Katarina Graffman. Tack. Hej. Ja, jag är jätteglad för att vara här och jag ska då inledningsprata lite grann. Och jag kanske tar lite bredare grepp kring samtiden och kommer att spana lite grann kring människan faktiskt. För nu har vi hört också att ni kommer prata mycket om digitalisering, ni kommer vara mycket om AI senare. Och jag vill gärna prata om människan, för såklart så är ju människan helt avgörande för allt det andra. Och vi glömmer ju ofta det, framförallt när vi pratar om AI idag, det är sånt otroligt fokus på det och det kommer förändra världen, så glömmer vi människan lite grann. Så att mina spaningar är lite samtidsspaningar faktiskt och berör er, berör liksom samhället i stort. Och om man förstår kanske framtiden, både hur vi kommer agera och vara och hur ni ska möta framtidens människa helt enkelt. Jag är då antropolog. Jag antar att ni alla här vet vad det är. Det är inte så vanligt att träffa en publik där det är så många som vet exakt vad det är. Eller etnolog för den delen. Antar jag finns kanske många här inne som är det. Jag jobbar ju väldigt mycket i Sverige. Det gör ju inte kanske de flesta antropologer, utan man har ju varit någonstans i en annan kultur och studerat hur den fungerar. Och jag skrev min avhandling om TV. Jag var på tv-produktionsbolag och studerade hur man skapade innehåll. Så att min avhandling handlade väldigt mycket om hur tv-människorna skapar innehåll till en publik de inte känner. Det tycker jag är intressant. Och man har väldigt, väldigt låg kunskap om de man skriver eller producerar för. När jag kom till tv-produktionsbolaget så visade det sig att han som var ansvarig för kunskapen om de man producerade till hade 2 papper statistik. That's it. Och så försökte jag ta reda på, men hur gör producenterna då? För det är ganska svårt att skapa ett innehåll som till människor man inte känner eller vet vad de vill ha eller hur de beter sig. Så förklarade producenten att nej, men vi åker till Västerås en kväll och sitter i baren. Då liksom lär vi oss precis vad människor vill ha. Så, ungefär. Så det skrev vi om. Och det har jag haft väldigt nytta av, ska jag säga, att jag förstår kanske hur man skapar innehåll. Eller hur man försöker skapa innehåll utifrån att inte veta riktigt. Så det har jag jobbat ganska mycket med faktiskt. Bara lite kort om mig. Föreläser mycket, haft eget företag, forskar 20% ungefär med lite olika frågor. Har skrivit några böcker. Den ser inte ut sådär. Det är något konstigt med typsnittet här i PowerPointen. Jag har skrivit tillsammans med en professor i företagsekonomi på Stockholms universitet, Vi är vad vi köper, och även den här på spaning efter den tid som kommer. Där vi tittar lite på människan och försöker kanske hitta de här sakerna som ofta glöms bort när vi pratar om framtiden. Eller trendanalyser och så vidare. Eller omvärld. För det är så lätt att titta på det som vi kan se och mäta när vi ska försöka förstå framtiden. Och väldigt svårt att titta på det som faktiskt betyder någonting för människor. Det som också vi pratar om som det omätbara. För jag antar att många av er här har läst Jonna Bornemarks bok Det omätbaras renässans. Det ägnar jag mig jättemycket åt, att försöka förstå de omätbara sakerna och hur det påverkar helt enkelt. Och när jag gör mina studier så utgår jag från det här. Att människor inte säger vad de tänker, vet inte vad de känner och gör definitivt inte som de säger. Det är min utgångspunkt när jag studerar människor. Och här lade jag nu till, den här stod i helgen tror jag. Det där är väl kanske inte så konstigt just när det kommer till klimat. Så jag jobbar jättemycket med hållbarhetsfrågor idag. Och människor ska ju vara väldigt duktiga och säga att de är väldigt duktiga. Men sen så beter man sig inte alls så.
Och det är ju väldigt, i och med att jag är hemma hos människor och ser hur det är, såklart så är jag ju en sån som tittar i deras papperskorgar, soptunnor, ser om det verkligen stämmer det de säger. Och när man är där så människor säger att ja, men jag är jätteduktig, sorterar allting. Och så ser man när man är på plats, så ser man då såklart när de går fram till sopkorgen och så gör de så här. Och så kommer de på, just jag har en antropolog där, så just det, jag måste göra sådär. Så det är väldigt bra att vara på plats, för då ser man väldigt väl vad som händer. Och det här är ju faktiskt så att jag trycker så mycket på det, för majoriteten av all typ av undersökningar som görs idag bygger på att vi tror att människan kan säga och uttrycka vad hon vill, hur hon beter sig, vad hon vill ha och så vidare. För vi jobbar med fråga-svar-undersökningar mestadels, där vi litar på att vi kan få sanningen om människor genom den typen av undersökningar. Så att, och det är också ett stort problem skulle jag säga samtidigt, och varför mycket ser ut som det gör. För att vi utgår från att människor kan berätta för oss hur de vill ha det eller hur de har upplevt saker och ting. Och jag skulle kunna prata hur länge som helst om det, för att det är ju så att människor oftast inte kommer ihåg när man ställer frågor efterhand. Kan jag tänka mig att ni kanske gör. Hur upplevde du den här utställningen? Eller tryck här, var det bra eller dåligt? Ja, ni vet. Man ska hela tiden uttrycka vad man tycker om saker och ting idag. Har man pratat med en läkare eller en vårdcentral, bling, så får man en liten undersökning. Har man bytt telefonabonnemang, bling, så får man en undersökning. Ja, vi lever i undersökarsamhället, eller något som jag kallar för ängslighetssamhället. Allt ska undersökas hela tiden. Och ni kanske känner igen det när man jobbar idag. Det är en stor skillnad idag. När man jobbar i olika företag eller organisationer, så är det så att en chef vågar inte fatta ett enda beslut förrän man har sprungit ut och gjort en undersökning. Känner ni igen det? Så att det är liksom något konstigt som pågår samtidigt. En oro, en ängslighet. Allting händer fort och man är osäker och orolig och vågar inte förlita sig på sin kunskap, utan ska springa ut och fråga människor hela tiden. Och jag tänker att det är lite intressant, för när man pratar just om människan då, så är det här ett väldigt bra exempel. Vad som hände, och det var just under pandemin, kommer ni ihåg? Alla pratar om det nya normala. Hur ska det bli? Vi kommer förändra oss jättemycket. Det är så skönt att sitta hemma, man behöver inte handla och man behöver inte resa. Och man är hemma och gör hemester. Och, ja, ni kommer ihåg. Och man pratade just om det nya normala, allt kommer att förändras. Men vad hände? Samma sak med det här. Det var tomt. Och folk tyckte, gud vad skönt, man behöver inte handla. Man kan ju bara sitta, man har på sig sin skjorta och så sitter man i pyjamasbyxor eller morgonrocken. Det är ingen som ser riktigt. Precis samma där. Och här pratar man ju om det här. Någon sorts revenge shopping. Någon sorts, jag ska ta igen allt som jag missade. Både vad gäller resor och vad gäller konsumtion. Så man ser att konsumtion av kläder och skor till exempel pikade rejält efter pandemin. Och det här fortsätter ju, för det blir också som någon sorts tröst nu i lågkonjunkturtiden. Ni vet ju till exempel, restaurangerna är ju fullsatta. Och man diskuterar hur kommer det sig, vi har liksom sämre ekonomi och sådär. Så det är någon sorts tröst också vi ägnar oss åt. Men det här var ju väldigt spännande att se under pandemin. För då var det jättemånga som sa, gud vad spännande att vara antropolog. Det kommer liksom vara så mycket att studera. Folk kommer verkligen att förändra sig. Ja, kanske inte så mycket då. Så det här är spännande, och apropå vi pratade just om, nämnde ju här med Greta tidigare, att i varje förändring, det stora problemet idag just när man pratar om förändring, att människor ska bli mer hållbara, det är att det är väldigt, väldigt liten andel som förändrat väldigt mycket. Man brukar prata om 2-3%. Sen är det uppåt 8-10% som ändrar vissa beteenden. Upp till 20% tycker att det är jätteviktigt att ändra vissa saker. 80% nästan ingenting. Det är ganska stor andel. Och det spännande när man jobbar med det här, det är att varje ny sak som händer, ja, några fler förändrar sig. Men majoriteten gör inte det. Och när man jobbar med företag som jobbar just med omställning, så är det så att deras stora problem, det är att få de här 80%. Hur ska de ens lyssna? Hur ska vi ens nå dem? Jag jobbade med Krav bland annat, och de sa, vi har ett jätteproblem, för vi pratar bara med de redan intresserade. Resten når vi inte. Och det är det som är det stora problemet. Hur ska vi nå de här andra 80%? Så att det är inte, tänker just när man pratar om de här sakerna, om man pratar med en grupp som är ganska medveten och kunnig, så tycker man förstår inte ens att inte alla kan lika mycket eller är lika intresserade. För att vi har en bild av hur det är. Men att spana mot framtiden då, det är ju jättesvårt. Det går ju inte. Och jag tänkte ta ett exempel här, för att jag nämnde lite grann det kring, om ni gör en Google-sökning på trendanalys, så kommer det upp miljoner träffar. Alla
vill du veta hur framtiden ska se ut. Och det finns ju många trendföreläsare som kommer och drar lite härliga trender, känner ni säkert till. Och sen går de därifrån och så lämnar de en och så sitter man där, oj, allt kommer förändras. Det spännande med att försöka förutsäga framtiden, det är ju att vi utgår bara från det som har varit. Vi utgår från det som har varit och oftast det som är mätbart på något sätt. Och sen så försöker man se, är det en peak uppåt eller går det neråt? Är det någon typ av förändring i det som händer? Och då är det ofta så, när man till exempel tittar på 50-talet så försökte man ju förutsäga hur det skulle bli vid millennieskiftet. Och väldigt, väldigt mycket av det som sades då handlade om teknik. Och tekniken har varit hyfsat pricksäker faktiskt. Man har varit ganska duktig på att förutsäga hur vår teknik skulle se ut. Nu kanske det inte var så att det kom en man flygande så som den här bilden. Men det intressanta med den här bilden är ju någonting annat, eller hur? Exakt. Kvinnan som står där med sitt lilla förkläde och hämtar på sig. Och tittar man på bilder, om man analyserar de här bilderna, så det är inte ovanligt att kvinnan kommer in till mannen som sitter inne i rökrummet med en drink på brickan och så vidare. Så tittar man gör analys så är det ju väldigt, väldigt tydligt att förutsägelsen av män och kvinnors jämställdhet, den finns inte överhuvudtaget. Och jag såg en intervju med Yuval Noah Harari som har skrivit Sapiens, som ni säkert har läst. Och han fick frågan, om du skulle säga, om du tittar tillbaks 100 år, vad är det viktigaste som har hänt? Och till och med mitt huvud så blixtrar det liksom till att ja, men digitalisering och liksom den tekniska utvecklingen, den har blivit oerhört mycket, framförallt för våra sociala relationer. Men han säger jättesnabbt, nej men det är jämställdheten mellan män och kvinnor, det är det absolut viktigaste som har hänt de senaste 100 åren. Och det var ingen som kunde förutsäga det. För det handlade om de här beteenden, värderingar, saker som var viktiga som vi inte kunde förutsäga, som får en enorm effekt på framtiden. Och bara ett litet exempel, jag vet inte om ni såg rapport från 2050, Karin af Klintberg, som gick för 2-3 år sedan kanske på SVT. Och ser ni den här bilden på Erik och Lotta så är det ändå intressant att även fast vi vet hur vi inte borde göra så ser ni att Lotta står där med en kjol. Det är så lätt att göra de här antaganden utifrån det som vi redan vet om hur vi har idag när vi ska prata om framtiden. Så därför är det så svårt. Det går inte att förutsäga framtiden. Vi kan kanske börja gissa. Vi ser tendenser. Men det är så svårt och alla vill så gärna veta hur det ska bli. Så jag tänkte gå igenom de här 5 fenomenen. För det här handlar om mer om människan. Och det här är saker som jag tror kommer ha ganska stor betydelse för hur saker och ting kommer att utvecklas och förändras. Så jag börjar där med den första. Jag har ju varit inne lite grann på det här med fantasin. Om det rationella. För det hänger ju ihop med det här när vi ska ställa frågor till människor och tror att de är förnuftiga och rationella och kan svara. Och det här är ju spännande när man just tittar på konsumtion. Jag brukar beskriva samtiden som en konsumtionskultur. Och det betyder att allting i samhället hänger ihop med konsumtion på ett eller annat sätt. Tittar man mycket på hur vi uttrycker saker och ting så använder vi också marknadens språk. Till exempel att vi är personliga varumärken och sociala relationer är en investering och tid är en bristvara och så vidare och så vidare. Så man kan se att hur vi pratar så är konsumtionskulturen logik som präglar väldigt, väldigt mycket av det vi håller på med, egentligen allt. Och det här är ju intressant, för när man pratar om konsumtion så tror ju människor att det finns vissa saker som, ja, som är givna. Och den första missuppfattningen är ju det här. Att vi tror att konsumtion är något vi ägnar oss åt när vi köper något. Att vi kan kliva in och ut ur rollen som konsument när vi själva känner för det. Och det är ju en väldigt, väldigt stark missuppfattning eftersom vi är aktiverade som konsumenter hela tiden. Oberoende om vi konsumerar ett upplevelse eller om vi konsumerar en produkt och så vidare. Så att vi är aktiverade ständigt och det här är också mycket beroende på att vi hela tiden möts av marknadsföring. Överallt sipprar marknadsföringen in. De är så duktiga på att hitta nya sätt att hela tiden påverka oss med marknadsföring. Och marknadsföring handlar om att vi hela tiden ska förstå att vi kan bli lite bättre bara vi konsumerar lite mer. Missuppfattning nummer 2 är ju det här. Jag vet inte hur många av er som känner till att man kan åka till IKEA för att handla något. Men kommer hem med väldigt mycket fler saker. Eller kanske alla har hänt er. Vissa säger nej, det händer inte mig. Jag åker dit för att köpa ljus, ingenting annat.
Men så är det i alla fall. Och det finns ju en tanke bakom det, såklart. Men det här är ju väldigt spännande. Och vi tror ju att vi är så självständiga och fria. Att vi gör de här förnuftiga valen. För det är vi präglade av. Hela vår idéhistoria bygger på att vi är förnuftiga, rationella människor. Som kan separera oss från allt det andra. Det här liksom ologiska, irrationella beteendena. Och om det nu skulle vara så att vi råkar köpa någonting, kanske vi går och har bestämt sig för att gå ner i vikt, men oj, jag gick och köpte en Daim när jag gick och handlade och mumsade i mig på vägen hem, så beror det på, det var nog impulser från hjärnan som jag inte kunde styra. För att jag ska vara irrationell, nej. Så att det här är vi extremt präglade av att tro på. Att vi hela tiden är så förnuftiga. Och sen så den sista missuppfattningen är ju det här. Idén om individualismen. Och ni känner säkert igen den här värderingskartan, där Sverige ju ligger längst upp i hörnet. Och det är ju roligt när man visar den här, för då tycker svenskar, oh, wow, vi är ändå väldigt individualistiska, vad coolt ändå. Jag är så självständig, jag bestämmer precis hur jag ska se ut, jag påverkas inte av någon när jag väljer mina kläder och sådär. Och det är intressant när man tittar på den här kartan och jämför de länderna, så är det ju så att de länder som ligger längst upp där, de är ju mer beroende av gruppen än de som ligger här nere. För är man här nere, och jag lägger inga värderingar om det är bra eller dåligt, men de föds in i olika sammanhang. Det gör inte vi som föds upp i det här hörnet. Det betyder att från att vi är väldigt, väldigt små ska vi skapa vår egen identitet. Och det gör vi med hjälp av andra människor. Vi gör inte det avskilt, isolerat, utan man skapar sin identitet i samspel med andra människor. Det betyder därför att gruppen är ännu viktigare i de kulturerna. Det är inte för inte som Stockholm, Östermalm används som testmarknad för nya produkter. Det är inte för att vi är så individualistiska. Det är för att vi är väldigt, väldigt grupp- och flockmentalitet i Sverige. Så att det här är ju spännande. Så att vi är inte alls de här enskilda individerna som vi upplever oss vara. Och därför tycker jag det är så viktigt när man pratar om det här med alla de här idéerna vi har. Vi pratar om varför förändras inte människor? Varför lever vi inte mer hållbart? För att vi måste börja prata om det här som jag kallar humanistisk rationalitet. Om vi ska förstå varför människor inte är så förnuftiga, tar in informationen, bearbetar informationen, börjar bete sig på ett annat sätt. För det är inte det som händer. Det såg vi under pandemin. Så måste vi börja prata om det här, humanistisk rationalitet. Och det bygger på att vara social är det viktigaste för mig. Vilket gör att jag till exempel går och köper en Aladdin-ask fast jag vet att den innehåller palmolja. Och ger den till min mormor, för hon älskar det. Och vi sitter och pratar om de här olika konfekten, vad de har betytt och så vidare. Så jag bygger sociala relationer. Det är humanistisk rationalitet och vi måste lägga till det till idén om rationalitet. Det är därför människor inte beter sig förnuftigt, för att vi bygger sociala band. Och våra sociala band är så viktiga. Och det här glömmer vi bort. Och inte minst, ni kommer ju prata om det här med AI. Jag känner ju att pratas alldeles för lite om vilka är det som bygger AI. Vilka är det som skapar de här algoritmerna? Oftast är det faktiskt tekniker, ingenjörer och så vidare som överhuvudtaget inte har ett humanistiskt tänkande alls. Och det finns ju exempel på vad som händer när algoritmerna, när det blir lite fel någonstans. Det här är en diskussion som överhuvudtaget inte hörs, tycker jag. Vem är det? Vad har vi för kompetenser som sitter bakom nu och ska bygga det här nya samhället? Nummer två då, att vara vanlig, är också väldigt intressant och spännande att förhålla sig till. Det är inte alls lätt att vara vanlig, om ni tror det. En vän till mig har skrivit en avhandling om att vara vanlig och hur mycket jobb det är att vara vanlig, för du får inte kliva av vanlighetens stig. Så det är väldigt, väldigt, tar mycket tid och kraft att vara vanlig. Och det här är ju väldigt intressant med vanligheten utifrån ert perspektiv och framförallt utifrån det här som jag pratade om tidigare med individualismen. För vad innebär det egentligen att vara vanlig? I helgen så kom var den här artikeln i Svenska Dagbladet som handlar om fin- och fulkultur, och den anspelar lite grann på det här med vanlighet. Vad är det som är vanligt? Ofta är det vanliga brukar associeras med fulkultur, eller hur? Och hur fulkultur förändras med tiden. Precis lika mycket som vanlighet gör. Och det här är jättespännande att ha lite koll på, framförallt för er tror jag, för väldigt mycket av det människor vill göra ska kännas vanligt.
att jag uppfattar det som vanligt. Och vi tror ofta att vi måste göra det så himla speciellt för att det ska sticka ut eller vara unikt på olika sätt. Och det här hänger ju väldigt mycket ihop med som jag pratade om, det här med flocken. Vi vill ingå i en flock, vi vill vara vanlig i den flocken, i den gruppen. Vi vill inte sticka ut. Om vi ska sticka ut, om man tittar och studerar olika grupper till exempel, så kan det vara väldigt små saker som skiljer. Att man tycker att man har kanske en annan väska eller någonting. Och det här är ju då två exempel på två ungdomsgäng som jag bara såg stött på när jag går. Men om ni tittar lite grann så är det så att vi är ju väldigt lika varandra. Vi söker oss till likartade människor. Och den här vanligheten är någonting som man måste behöva förstå. Och vad handlar det om egentligen? Och vilka uttryck tar vanligheten sig? För det här är då intressant, tänker jag, utifrån hur vi väljer att göra saker. Man brukar ju prata i konsumtionskulturen att vi har så enormt många val att göra hela tiden. Och vi har så enormt mycket information så vi måste hela tiden sortera. För hjärnan orkar inte. Och då pratar man om det här valfrihetens paradox. Och det handlar om att när vi har så väldigt mycket att välja på, om det är produkter eller upplevelser, så tittar vi på vad andra gör. Vi vill göra som andra gör. Och det handlar om allting. Och det, när man studerar människor och olika valsituationer så är det också så att det är jobbigt att göra de här valen. För jag är orolig för att jag ska välja fel. Det gör att man tittar på vad andra gör och man väljer som andra i sin grupp. Och det här handlar inte bara om unga utan det handlar om oss alla. Att vi hela tiden söker och ser vad gör andra. För det blir en guidning i det här enorma utbudet. Så därför är det ju viktigt att studera just flocken också, gruppen. Hur beter de sig, vad är viktigt, vad driver de? Varför gör de valen som de gör? Istället för bara hela tiden rikta in sig på individen och fråga individen. Utan att förstå flockmentaliteten blir jätteviktigt. Äkthet är någonting vi har pratat om alltid skulle jag säga. Och det här är ju jätteintressant för när man pratar om äkthet idag och vi har ju en väldigt stark trend idag med att med dokumentärer, med olika typer av dramer som berättar om verkliga personer. Ja, ni vet, det har liksom bubblat upp och det är nästan mer populärt än de då påhittade historierna. Och det här är ju spännande när man tittar på äkthet, för alla vill ju vara autentiska. Och då kan man ju se att det handlar om olika typer utav äkthet. Inom marknadsföringsforskning brukar man prata om de här tre, absolut förhandlad och existentiell äkthet. Och den absoluta äktheten, det är ju den som vi skulle säga är det som är äkta. Den är ganska enkel egentligen att förstå. Den förhandlade äktheten, det är ju de som anspelar på någon typ av äkthet. Och här tog jag ett exempel, det är ju då Frank Zappas son och gitarren byggs upp i Orsa, tror jag det var. Ja, precis. Good. Och det är då en form av förhandlad äkthet där man använder sig av olika äkthetsaspekter för att framföra en äkthet. Och sen den existentiella äktheten, den handlar om att det här är äkta för mig. Behöver inte vara äkta för någon annan, men det är äkta för mig. Och här är ju ett bra ett exempel då på just det här existentiell äkthet. Vad är det som äkta egentligen med? Och nu tog jag E-Types vikingarestaurang som människor älskar. För när man pratar med dem säger man, det här är äkta för mig. Och det här är viktigt att förstå vad äkthet är när man ska definiera och framförallt kanske när man gör utställningar och så vidare. Att förstå äktheten. Någonting annat som man ser då, nu kommer Bianca upp där, det är ju att vi kommer se en trendförändring vilka som man tittar på och förhåller sig till. Det ser man redan bland unga. Att det är mindre mini-influencers som kan ha fått mycket färre följare, men de är äkta, de är lokala, de är relevanta. Så här ser vi en väldig förflyttning och det är många av er som är intresserade av hur kan man använda de här fyrtornen att faktiskt sprida sitt budskap. Ja, nu går tiden. Ja, jag har strängt blick här nu. Det här hade jag kunnat prata om länge och det som vi ser i omvärlden handlar jättemycket om bubblor och polarisering. Så jag tänkte bara snabbt prata om vad det handlar om. När vi pratar om framförallt kanske kommunicera ut till nya besökare så är det så att ni måste förstå var befinner de sig och hur pratar man med dem. Och det här är ju olika bubblor och jag är ju så när man jobbar med företag så kan de prata om att vi har en social medieansvarig. Och man bara, vad menar du då? Alltså, förstår du alla de här olika bubblorna? Man måste prata på olika sätt i de här bubblorna. Olika kommunikation man använder, olika ord, olika sätt att förhålla sig. Och inte minst nu när det kommer en stor spelare som liksom rycker undan mattan lite för alla.
hur man ska förhålla sig. Man måste förstå vilka bubblor är på olika ställen och hur kommunicerar de. Och i mina studier när jag har tittat, jag har ju studerat unga och digital teknik väldigt mycket för att se hur människor förändras, så brukar jag prata om det här rekommendationssamhället. Och det påminner om det som jag har pratat om tidigare, det här med att vi frågar andra, valfrihetens paradox. Unga fattar inte ett enda beslut utan först har stämt av med någon kompis eller sina grupper. Inte ett enda beslut, för att de har alltid någon nära som de kan stämma av med. Det betyder att det här att vi väljer själva. Nej. Och det är ju då intressant också om man tittar ur en demokratisk perspektiv. Vad kommer hända när ingen fattar ett eget beslut? Och det här är en ung grupp som är på väg ut på marknaden på arbetsplatsen nu. Så det här är ju väldigt intressant att se hur det kommer påverka. Och så sista då, hållbarhet och vådan av att skamma. Lite kort. Älskar den här bilden, säger väldigt mycket, eller hur? Och det här är ju spännande med hållbarisering. Det har hänt otroligt mycket med hur vi pratar, hur vi förhåller oss om det här. I mina studier så pratade människor möjligtvis om att de hade för få plats för sopsortering hemma. Idag kan vi sitta på en AV och prata om hållbarhetsfrågor. Alltså vi pratar om det. Det finns i samhället, så någonting stort har ju hänt. Men det går för långsamt, för vi behöver förändra våra beteenden, inte bara prata om det. Och här är ju det som jag tänker som är så viktigt. Jag möter så många företag, så många äldre som brukar säga så att ja, men det är lugnt, snart kommer generation Greta in på arbetsplatserna, då kommer allt att förändras. De tänker helt annorlunda. Och det här baseras ju då, har ni ju fattat, på alla undersökningar som görs. Värderings- och attitydstudier där unga säger att det här är jätteviktigt. Nu i och för sig, i senaste ungdomsbarometern så börjar hållbarhet halka ner. För nu är det pengar, familj, trygghet, trygga jobb som börjar segla upp. Och det kan ju bero på en osäker omvärld. Och det är därför jag har myntat det här begreppet. För majoriteten av de unga tycker att Greta är en tönt. Det är ingen man ser upp till överhuvudtaget. Hon har ingen statusvärden. Men det har ju den här tjejen. Hon är entreprenör, hon är snygg, hon tjänar väldigt mycket pengar, hon syns i alla medier. Det är någonting som man ser upp till och det är det man vill. Man vill ha snabba pengar, gå en lång utbildning. Det vill man inte, utan det här ska gå snabbt. Och det är därför som jag pratar om generation Bianca. För att man ska förstå att vi har helt olika grupperingar bland de unga. Så det här med att jobba till exempel med hållbarhetsfrågor handlar ju väldigt mycket om att förstå de här två olika, skam versus status. Status förändrar människors beteenden. Du står i stopp där. Ja, jag fortsätter lite till. Jag fick gå på lite senare tror jag. Jag har en minut ändå. Det här är ändå viktigt att förstå. Status är det som förändrar människors beteenden mest. Det gör vi, det är någon positiv förändring. Skam är inte ett bra sätt att förändra beteenden. Och flygskam är ett svenskt ord. Även ordet flygsmyga, det vet ni va? För det är det som händer. Så min sista är, absolut viktigast tycker jag, det är att komma ihåg det här. Att vi liksom inte fastnar i idén om den här individuella människan som vi tror kan svara på allting när vi ställer frågor. Utan vi är sociala och kulturella varelser och vi är extremt påverkade av sammanhanget och gruppen som vi faktiskt har runt omkring oss. Att vara en flock. Varelse är ingenting negativt. Vi brukar ju ofta tänka så att jag är ingen gruppvarelse, jag är med sann individuell. Men att vara i en grupp, att vara social, det är faktiskt något man också kan använda sig av. För det är människor i grupp och i flock som man också kan få att förändra sig. Så det här vill jag skicka med till era dagar och ha i åtanke. Tack för mig. Tack så mycket. Stort tack för det, Katarina.